Det här spelet innehåller simulering av psykoser och psykisk sjukdom samt tyngre ämnen. Pausa och läs. Känsliga tittare varnas. Hejsan Patreons. Tack så mycket för stödet och välkommen. Det där var introfilmen eller en sammanfattning utav Hellblade 1, Senua's Sacrifice. Är det så att du kollar på YouTube så fick du inte se introvideon, men du kommer få se lite gameplay nu från Hellblade 2. Och vill du se resten och mer från mig så är det bara att gå in på Patreon och kika, för där finns det massor med material. Och snart är det dags för sommardravel också när jag spelar in det här. 7 juni 2024 så blir det livestream exklusivt på Patreon. Så in och kika där. Men jag kommer att vara tyst under introdelen och jag kommer inte ha kamera heller, för det här är ett sånt här spel som ska få tala för sig själv. Det är Unreal Engine 5, det är på nya PC:n, den finns listad i beskrivningen här nedanför på YouTube. Och jag är väldigt pepp på det här. Spelkoden kommer ifrån Xbox Sverige, jag har fått den som gåva, så tack så jättemycket. Men jag har inte blivit liksom instruerad för vad jag ska säga om spelet, utan bara så här, här är spelet, spela. Så det gör vi. Varmt välkommen till lite dravel. Do I know you? It's been a long time. She made a promise to the one she loved, dead now, but no less, a promise. Not one soul more would suffer as he had. She carries him in her heart. His death, his life, will drive her on. She will forge a purpose from his death. Make meaning from the pain. And then the Northmen came again to our land, stripping us of our names, our lives, of everything that makes us who we are. Beating and binding, taking us as slaves. These Northmen sail under a blood-red sign. And one among them they call Master. Senua will follow that sign. She let herself be taken, dragged in chains to their ships, so she can trace the poison to its source, find the heart, and cut it out. Stop the slavers. Keep her promise. Paths can drift off course. It begins as it ends. Alone in the dark. Meet, feed, air, find, don't want to die, I can't breathe, don't die.
She will survive. Come on, get up! Get up, quick! She's too late. Don't look anymore. No. No. So close. Even when you're pulled by forces dim and vast, fate can stop you cold. A dream has foundered with the ship. She must find a new light to steer by and find the next sign. Let's climb. Det här spelet är alltså i den här lustiga upplösningen. De här svarta barsen uppe och nere är för att kunna pusha grafiken. Too cold. Wow. Let's climb. Don't think about the pain. Use your mind. You are a warrior. You should not have come here, child. This dark land, it pushes back. She's so far from home, from all she's ever known, half drow. Lost in a world still clouded to her eyes. But she won't yield. She must fight on, as she always has. Remember? We've been to hell before. Jaså? Ja, inte förvånande, kanske. There it is. This is only the beginning. Climb somewhere. You need to climb again. She will fall if she does. She will die. Climb, Senua. Climb, climb. She's hurt. So tired. She's going to fall. No! Careful, Senua. Climb. Come on. Don't listen to me. Don't listen to the pain. Listen to your mind, coward. Why have we come here, stupid? Come on, climb. She's too exhausted. Too exhausted. It's too much. Jag är faktiskt inte säker på om jag ens styr någonting just nu. Jag tror inte det. Don't let the fear get to you. Nej. Nu trycker jag uppåt på spaken i alla fall, se om jag kommer framåt. Om jag släpper, vad händer då? She cannot falter. The voices draw her onward. Jo, hon stannar. The ones who didn't live. Alltså, ljuddesignen i det här. Jag hoppas du har lurar. She can hear. Okej, så jag måste trycka uppåt, annars kommer jag ingenstans. Lives stolen by the Northmen. She carries them with her. The Northmen cometh. She is afraid, exhausted. Death.
Crown. Why did we come here? She's stupid! Ready. You should not have come here, child. You decide then. I won't listen to you. Her voice. Thought she'd left it in the past. Nu styr jag. Her father. He clouds her mind with fear, but she won't stop. Stronger forces drive her on. Alltså jag går ju igång enormt på det här. Jag vet att så här, jag är ju en minimal klick utav de som går igång på det här. Men det känns ju också som att så här, känns som att Xbox har hypat det här spelet väldigt mycket. Så för mig är det logiskt, som tyckte om första Hellblade. Men jag tror inte att Hellblade är liksom det här det är inget nytt Gears, det är inget Halo, det är inget liksom Xbox-spel som kommer att få folk att tappa brallorna. Och det kanske skulle behövas. Just för när jag spelar in det här så har det gått ett par dagar sedan Xbox annonserade att man slog igen Arcane Lyon och Tango Gameworks bland annat, som gjorde Hi-Fi Rush. Och Arcane Lyon, var det Lyon? Nej, det kanske inte var Lyon. De som gjorde Prey och de som gjorde de fingrarna i Dishonored i alla fall, Arcane-delen. Hur som, slagit igen de studiorna efter att ha köpt dem. Och Tango hade ju gjort Hi-Fi Rush, som jag har spelat både på lite grann på YouTube, mycket på Patreon, som jag älskade. Och det blev ju BAFTA belönat också. Åtminstone nominerat. Ett sånt fantastiskt spel, och så slår de igen studion. Alltså, Xbox ligger ju på minus på det kontot just nu. Och de behöver stora spel. Jag vet inte om det här är det spelet. Men för mig så är... Nej, det är ett... Bara redan nu är det ett tekniskt mästerverk med Unreal 5, och jag gillade ju storyn i det förra, så att jag ser ju gärna mer av det här. Men det är ett intressant spel ur den aspekten. Jag har laddat ner det till konsolen hemma, Series X. Jag har inte dragit ner det till Series S här. Men jag tror att jag kommer att kolla på det på X:en hemma så småningom. I HDR och hela föderullan. Då får jag nog inte 131 FPS som jag får nu med DLSS. Kan jag springa? Nej. Ja, jag kan springa. I'm on a boat. I don't know what this is about. För alla kanadensare. Jag tror inte att det är någon ray tracing i det här. För det fanns inga options för det i menyn. Ska vi vara lite nördiga och kolla det? Det är klart vi ska. Så här ser mina inställningar ut. Jag kör DLSS Quality. Vilket ju... Och jag vet inte om hur... Nu ska vi se. Preview. Du ser nu, i det här läget så får jag liksom 90... Ja, den där stämmer. 90, mellan 85 och 90 FPS. Jag har ju ett 4070 Ti. Så jag har ju 11... Eller 12 gig VRAM. Men det används 5 nu. Så att du ser att jag... Jag skulle ju kunna få upp frameraten ultra performance
Men du såg ju att allting bara ändrades. Nu är jag 130. Det är liksom onödigt. Jag vill, det här är ett obalanserat. Ja. Jag körde så på quality för att jag vill ha det här spelet handlar om grafiken för mig. Jag kör DLSS lite sharpness. Jag har ju inte en HDR-skärm. Vem har det på PC eller på säga? Variable ray shading kör jag på global preset high, vilket är det högsta i spelet. Och om man då går in på dem underliggande så är det, det är inte en jätte detaljerad grafikmeny, men jag gillar den här att du när som helst kan pausa spelet och få en överblick för hur din PC perform, som man säger. Jag vet inte om man kan vrida skärmen. Nej, det kan jag inte. Så teoretiskt sett ska jag kunna vrida skärmen runt och se om frameraten droppar och sådär. Men ingen ray tracing, men det känns som att man har lagt fokus på massor med annat. Det är säkert, jag har inte sett, när jag spelar in det här har jag inte sett alla analyser som till exempel, från ställen som till exempel Digital Foundry. Så jag vet inte om de använder sig utav Lumen och alla, du vet, Unreal 5-grejer. Lumen och Nanite och hela tjotaballongen. Men, och spelet finns faktiskt subtitles på svenska. Jag har valt att gå med engelska för att det är så jag spelar spelet och ja, tittar på serier. Så ja, det var dagens nördportion. Okej, så om jag zoomar så där, då stannar ljudet. Okej. Jag kan springa och jogga. The slavers. This is the right way. The signs are leading me. They brought me here. She knows that all through this world there are signs and symbols waiting to be discovered. The meaning is there. If only you can find it. Okay, jag tror det stod någon där borta, men det var ett ensamt träd. Han ser inte ut att må så bra. Inte hon heller. Do not forget my story, Senua. I am with you still. Out of hell you have come, and now find yourself in Midgard, the world of men. Do not think it any less dangerous for that. Your path has taken you far from home, across the boundless sea, and you must go... Jaha, han fortsätter prata. Nej! Jag vill höra vad han säger. Do not forget my story, Senua. I am with you still. Out of hell you have come, and now find yourself in Midgard, the world of men. Do not think it any less dangerous for that. Your path has taken you far from home, across the boundless sea, and you must go on to the heart of this place. To the heart of man. You have seen how the Northmen journey out to conquer. And this is one of their lands. As icy dark as Niflheim, yet as fiery as Muspel. It has not long been claimed, and they try still to tame it. Okay. De här ljuden. Jag måste bara visa dig fotomodet, för det är fantastiskt, det lilla jag sett. Och sen då möjligheten att ändra fokus och depth of field och karaktären och sen sätta egna lampor så här. Det är riktigt nice att kunna liksom lysa upp. Om man tar en bild så här, nej, det blir för mörkt i då kan du sätta en lampa här. Där. Så hon lyses upp. Så. Och då har du en bättre bild. Helt plötsligt. Riktigt nice. Nu ska vi se. Om vi selekterar light. Om jag då ändrar den till... Kan man ta ner den? Ja. Så.
så kan du liksom ändra och bara love it. Verkligen. Och så kan man då sätta in hur mycket jag kan ändra aspect ratio, så vill jag ändra då till 16:9 så kan jag göra det. 4:3. Oh, I love to see it. Game, candlelight. Filmstock. Gud vad roligt. Horror. Norseman. Möjligheterna finns verkligen. Effekt här. Så här, real-time effekt. Du kan lägga till regnet och stänga av. Du kan dra ner hälsan på henne. Jag vet inte riktigt vad det gör för skillnad, men effekt, timeless, focus. Shatter, det bara blir väldigt mycket som går att göra. Jag gillar det. Jag joggar lite. Det går någon där borta. Kommer jag behöva slåss? Hemskt gärna. Är det här den här typen av spel som gör att hur mycket ska jag gå off the beaten path, liksom? Det kanske beror på att jag spelar just nu Cyberpunk. Och där är det så här, allting är så här, ska jag gå dit? Och det är inte riktigt den typen av spel. Pressure, låt oss säga. No guilt. Ah, Cameron! Crow. Shish kebab. Också väldigt smal referens. Smal spelreferens, men visst. Jag beundrar landskapet mycket. Jag tänker skeppet. Skeppet tänker jag. You want to save them. They're already dead. The lost one. Don't listen to him. Listen to us, not him. You're a liar. You have to find a way out of here. You are lost too. She wants to find a way out. How can the lost find anyone? Listen, don't listen. You failed them. Don't listen to him. They are dead, like your mother. Shut up! Like shut up! Stop it! Jag gillar ju den här typen av spel. Det produktionsvärdet är wow. Så här högt. Can't you hear them, Senua? Can't you hear their screams? I can hear them. Oh no.
That's him. Focus, Senua. Focus. Don't let it block you. They are suffering, but I set them free. Senua, we need to find it. It's here. Somewhere. Look. Just. Oh, Jesus. The fuck? Ah, där är de. Där är den, så jag måste backa. Just det, här kommer jag ihåg. Det hade jag helt glömt från det första. Men här har vi det. It's there. Focus. You found it. You found it. You don't know how deep this darkness goes. Yes, you've done it. You completed the symbol. What now? You must go back to the gate. She must go back. Behind the symbol is the source of the darkness. Source of the darkness. Uncover the darkness, Senua. This is why you have come. Det var det jag gillade med Hellblade 1, att det var den här fokusen var aldrig stenhårt på fighting, utan det var den här pusslen och berättelsen var liksom. Och sen var det ett väldigt snyggt spel också. Ja, det är ju inget happy-go-lucky-spel, det är det ju inte. Men till exempel, jag som retrospelsamlare, som där allting är så himla glatt. Behöver man det här ibland? Do you see the body, Senua? The sea throws them up to show you how you've lost. Look at them, Senua. The faces of the ones you failed. Jesus. Det är så brutalt mörkt. Look, wait, look. Some of them they survived. They tried to. They were wounded. They were scared, but alive. Oh no, you can find them. It's them. They need you. Follow them. Help them. Oh shit, okay. Find somewhere to hide. What? God. Okej, så de här vita stenarna är liksom någon slags vägmarkeringar, okej? Okay. Och så har vi ett svärd. Trevligt. Jag undrar just med åh nej. Jag kommer inte ihåg fightingen, så det ska bli spännande att bara få refresha. Den var timingbaserad om jag minns rätt. Den kanske är det fortfarande. Gå till henne! What are you waiting for? Attack, Senua!